Försvaret av Sverige är en av specialförbandens absolut viktigaste uppgifter. Och att utveckla och öva det, det är det vi har gjort här. Och förutsättningen har varit att vi har mött en oförutsägbar händelseutveckling, påbörjat underrättelseinhämtning och förberedelse för strid. Vi bedriver ju stridsinsatser, underrättelseinhämtning och andra typer av säkerhetsoperationer. Och den tredje delen, det är ju genom utbildning, rådgivning och träning av andra delar av Försvarsmaktens enheter, andra myndigheter. De tre klassiska SF-uppgifterna, det är det vi har ägnat oss åt. Samarbetet här, det är helt avgörande för att man ska lösa de uppgifter som vi har. Samarbete och samverkan med andra delar av Försvarsmakten, särskilt hemvärnet och stödet till dem i form av tillföra flygbekämpningsförmåga, ledningsresurser, sjukvård eller på annat sätt. Och med andra myndigheter, i det här fallet kanske polisen i första hand. Det är oerhört viktigt för att vi ska kunna lösa de här svåra sakerna. Vi kan inte alltid vara öppna med att berätta om allt vi gör i vår verksamhet. Men vi har också ett ansvar att informera så gott det går om detta. I vår roll i Försvaret av Sverige. Och det är det jag gör nu.